Härskarjoken. Perfekt. Bestraffningar. Kan bestå av kalldusch, fotboja. Vad står där? Va? Ja, det säger jag också. Rumpskådan. Att man tvingar någon. Men någon måste mona. Det var jobbigt. Aktiviteten. Musikaliskt framträdande av fattig. Storstädning. Det är kalla upp de fattiga kvinnorna till slottet vid behov. Så att de får städa. Stort det var. Shit. Jag säkert att de är en bra kök där inne. De är säkert mat där. Himla mycket mer matta vi har. Det är ändå fattigt. Ja. Vi kan göra sådär om du dansar. Vi kan kanske snacka i köket. Jag gör det. Jag ser ut imorgon. Eller hur? Ja. Det vågar vi inte. Jag ville ju ta upp de fattiga för att de skulle se vem som har makten. Och dels för att vi skulle få underhållning på slottet. Har ni träffat härskaren tidigare? Nej. Okej. Okay. Hej. Sara. Vad kan du för någonting? Tycker du om Hollands? Fint. Kom närmare, kom närmare. Var har du lärt dig detta någonstans? Jag har lärt mig själv. Själv? Mm. Okej. Okay. Så jag klappar takten? Vi kan bara se fin ut. Det ser fin ut. Yeah. Yeah. Aha. So seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. Duktigt. Varsin. Det är mycket duktigt. Kan du hjälpa mig att skruva mig på ryggen? Ja, har jag något val? Nej. Bra. Kanske du kan ta och skruva mig på ryggen. Så att han är så. Sa han det? Ja. Åh, gris. Klagar du? Klagar? Mm. Jo, därför att vi svälter varje dag. Och då har vi säkert ingen känsla av empati. Om man inte råd som härskare att vara. Nej. Nej, precis. Jag tror du är ren nu. Så bra. Mm. Allt. Ja. Okay. Adjö. Alltså jag får bara härifrån, mamma. Stryp honom. Hej. Hur går det? Fy, vilken Karl. Han har inget att hänga i julgranen. Bönderna gått? Nej, de är kvar. De är kvar? Så bra. Men grejen är ju den, att om vi är kvar här så har vi alltid en chans att påverka. Då kan ju vi få bort honom. Är vi där nere så kan vi inte det. Vi får säkert chansen här att kunna göra någonting. Så länge vi är rika. För en fattig kan ju aldrig sätta sig upp mot en härskare. Nej. Är du bra på att ge en massage? Mm, nej. Spelar ingen roll. Du får ge en massage i alla fall. Det är med ordentlig ryggmassage. Det är ansträngande att vara här ska. Ja, tramsa nu inte. Gör ordentligt. Ordentligt? Inte lite berg för jättigt. Okej. Ja, jag vet att du sticker kniven i mig, men... Fan, visste du? Massera du ryggen istället. Din tid kommer säkert. Ja, ja. Jag är inte på sidan. Ryggmusklerna. Vet men du har inga muskler, det är bara fett. Du kan gå. Alltså jag blir så galen, för det värsta jag vet är när människor säger till mig vad jag ska göra och inte ska göra. Vad ska jag sitta där och niga för honom och spela fin? Åh, härskare, det är klart jag ska göra det för dig och någonting mer liksom. Stig, vad fan tror han allvarligt talat? Att han ska utnyttja sin position på min bekostnad? Aldrig i livet. Ja, jag vet ju en som står väldigt högt upp på strafflistan. Alltså? Ja, hon skymfar mig och hon hittade på hyss. Som härskare får man bjuda på ett och annat. Fråga dig om rumpeskådningen är bästa straffet. Det verkar inte mer. Vad säger du, Malin? Vad sa du? Jag sa det att Sara hade kunnat sätta kniven i mig om hon hade haft en kniv med sig in där. Absolut. Ja, hon...